Nu är det bara rätt ner till kontoret. Känslan av en tom inkorg. Alltså jag tänker absolut inte klaga. Det är, alltså det är superlyxigt att kunna så här sticka ut och springa på lunchen. Verkligen superlyxigt. Men det är ju så kallt och jag... Alltså jag gnäller ju... Nej. Jag är frusen av mig. Och då är det... Okej, jag gnäller. Jag gnäller för att det är kallt. Men inte för att jag kan sticka ut och löpa på lunchen. För det tycker jag är trevligt. Mm. Alla tights som var i tvätten. Så det fick bli det näst finaste idag. Långkalsonger och shorts. Okej, Andreas. Kör vi. Det är snart dags för tröskeln här. Nu ska vi bara runda bort till busshållplatsen här borta, sen kör vi. Fint höstväder har vi också. Är du taggad? Ja. Alltså grejen är att jag fegade ju först. Jag tänkte lägga mig på typ 4 minuters tempo. Och så kommer Andreas och säger 3.50. Och då kan man inte vara sämre. Så att jag får försöka hänga på honom så långt det går. Så vi ser. Se vad som händer. Nu kör vi nu. Inte nu, men snart. Härligt, kom igen den sista! Åh, bra jobbat! Telefonmöte. Det gick bra. Jag fick ta bilen idag, köra lite och ärende efter mötet och handla lite och så. Micke. Världens bästa Micke. Det vet jag inte, men det är säkert. Jag tycker självskanning är bra. När jag inte får sån här avstämning. Men det går ganska snabbt. Alltså, ursäkta att jag stör, men jag hörde så här, din bästa kompis, eller vad? Alltså, jag inte Andreas. Nej, men jag fortsätter handla. Hannes, kul att se dig i alla fall. Bra, yes. Ja, det var, yes. Det var ju skitjobbigt, alltså säkert för mycket, men alltså nästan ännu mer för mig emotionellt. Där fick man ju säga en törn i... Ja. Ja, men kul! Jag vet kul, många säga det. Jag måste sätta det. Det är ungefär som att göra slut på sms, tycker jag. Skönt! Bara så du vet, jag har inte träffat någon på Maxi, utan jag skiljer mig så mycket. Så jag kommer nu i alla fall, så fort jag kan.